Fridolina, hur går dina tankar inför matchen mot Kanada? Jo, det ska bli jätteroligt att få en revansch efter förlusten senast. Så det ska bli jätteroligt att få möta dem igen. Vad tror du om speltid? Jättesvårt att säga det. Det vet jag inte, men det känns ju som vi har rullians på många spelare och det är roligt, så jag hoppas på att få spela. Hur summerar du din säsong hittills? Jag har varit jättenöjd med min säsong. Våren för laget kanske lite knackig, men sen under hösten känner jag att jag utvecklat väldigt mycket och kommit in i laget och sånt där, så att nej, det har gått framåt. Vad är det för ambitioner i landslaget? Men det är väl ett mål att få spela VM nästa år och ja, successivt kanske ta sig in mer och få en startplats i landslaget då. Vad tror du om dina chanser? Men det är väl bara fortsätta kämpa. Det är inte riktigt där ännu, men kanske om ett tag. Hur tycker du det har gått här på lägret? Lite från och till. Det har varit många träningar, men nej, det är roligt. Det är bara att kämpa sig vidare och jag hoppas att det blir att man utvecklas och hela tiden får känna sig trygg i landslaget här. Vad tycker du att ni ska förändra i matchen mot Kanada? Ja, svårt att säga. Alltså, jag tycker försvarsspelet är relativt bra, men vi behöver väl komma till mer chanser och skapa mer fram till. Hitta lite mer djupled, vilket vi inte gjorde första halvlek. Men tror jag, om vi får bättre djupledsspel, så tror jag att vi kan skapa mer chanser också.